Världens största fotbollsturnering för ungdomar heter Gothia Cup. För 15:e gången genomfördes turneringen i Göteborg med över 800 lag från 38 olika nationer. I programmet får vi följa tre olika lag med helt skilda förutsättningar och förväntningar. Att en gång få avgöra en stor mästerskapsfinal, det är alla fotbollsspelares dröm. Den drömmen har också Christian Gruer, 9 år. Att få avgöra en Gothia Cup-final är första målet på den resan. Pequeninos, São Paulo, Brasilien. De har kommit till Göteborg för att delta i världens största fotbollsturnering. Under 2 månader turnerar de i Europa. De har rest långt och de är trötta. Mycket trötta. Dröback från kommer från Norge och de kommer till samma skola som de bodde på förra året. För dem, liksom så många andra, är Gothia Cup något mycket mer än bara fotboll. Det är en sommartradition och årets höjdpunkt. Voluntas, Brescia, Italien. De har kommit hit för att vinna. Det har deras tränare Roberto Clerici sagt. Det här är en viktig turnering, ingenting för större uppladdningen och därför bor de på hotell. Pequeninos 40-mannatrupp bor liksom de flesta andra av Gothias 18 000 deltagare i sommartomma skolsalar. Det är ingen större lyx, förutom en nyligen hemförd silverbuckla. Brasilien har stolta fotbollstraditioner. Didi, Vavá, Pelé, Zico. Det här är Augusto. Augusto Guerra Mendes. Pequeninos stora stjärna. Hos Dröback från är inte disciplinen alltid så viktig, men glädjen. Mitt uppe i ett slags välorganiserat kaos. Voluntas vilar inför första träningspasset. Och Stefano Achetti, 11 år, skriver hem till Italien. Han har varit i Sverige 2 gånger förut. Dessutom har han varit 1 gång i USA och 1 gång i Frankrike. Han tror att Italien vinner VM i fotboll på hemmaplan. Och att bli proffs i ett italienskt storlag är hans stora mål. Han säger att om man har ett mål så måste man vara beredd på att göra stora uppoffringar. Det är Stefano. Och på sätt och vis är han, trots sina 11 år, redan ett proffs. Katrin Bolan är 14 år. Hon har bara spelat fotboll i drygt 1 år. Hon har världens bästa tränare, säger hon. Harald Skoglund, före detta boxare, seglare, landslagstränare. För honom är kollektivet och laget det viktigaste. Att vinna är på det här stadiet något som kommer i andra hand. Man ska ha roligt. Och för att ha roligt måste man göra många olika saker. Inte bara spela fotboll. Ålderskontrollen för spel i Gothia Cup är dock en sak som alla måste gå igenom. Samtidigt har Pequeninos genomgång och alla lyssnar noggrant och disciplinerat när lagets grundare och ledare José Guimarães talar. Även om en del har lätt för att somna ifrån. Roberto Clerici har också han grundat och skapat sin klubb Voluntas. Sina spelare tränar han i högt tempo och nästan alltid med bollen i centrum. Roberto Clerici har tränarbud från många italienska storklubbar. Men för honom är ungdomar det bästa materialet. Och pojkarna avgudar honom. Trots att han ofta kan höja rösten rätt ordentligt. Och teknik. Alltid teknik. Hopp.
Franco Passotti är Voluntas materialförvaltare och på bänken bredvid sig har han legenden och före detta Italienproffset Gunnar Gren som följer Voluntas under hela turneringen. Det vi ska göra nu först är att det ska leka med ballen. Kostre. I en annan del av Göteborg tränar Dröback. Ha det skoj, säger Harald Skoglund som en sista förmaning. Och alla tar honom på orden. Träningen ska vara allsidig, utveckla hela människan. Och som vanligt, glädjen smittar av sig. Okej. Grå, du blir red. De andra fyra går ut och det är in som angrepp. Matcherna är våra bästa lärare. Konkurrensen, vår värsta fiende, menar Harald. I Dröback spelar inte alltid det bästa laget. Här spelar alla. Och det är inte Haralds idé. Det har flickorna själva bestämt. En sista genomgång. Det sista träningspasset innan första matchen. Det är Gotia Cups första dag. Det är dags att gå på den stora invigningen. En invigning av olympiskt format. 804 lag från 38 länder. Liksom de olympiska spelen har även Gotia Cup en särskild ed som deltagarna svär på många olika språk. Och så äntligen dags för avspark. 2800 matcher på 42 spelplaner. Några på grus, de flesta på gräs. Och med centrum på heden i hjärtat av Göteborg. Bolivianer mot brassar. Peruaner mot göteborgare. För några började det synnerligen olyckligt. Och tårarna är aldrig långt borta. Taiwanflickor gör mål på Jakobsberg. Kvicka israeler mot något trögare svenskar.
Det är lätt att tappa både bollen och modet. Speciellt när allt är bara ren och skär otur. Men svårast är ändå att hålla reda på alla baklängesmål. Publikkris. Inte på Heden och inte när det gäller Gothia Cup. En viktig sommarangelägenhet för många göteborgare. Leif Sundell är en av turneringens 180 domare. Han har dömt många allsvenska matcher och några europeiska cupmatcher. För honom är Gothia Cup bra sommarträning och ett led i utbildningen. 900 funktionärer tolkar till 474 utländska lag. Tusentals matcher och tiotusentals mål att försöka hålla reda på. Och det gör man på resultatservice. Flyttade matcher, nya speltider, lag som missar sin matchtid, någon som förlorar sitt pass. En strid ström av frågor. Press, radio och tv. För några slutar turneringen innan den ens riktigt hunnit börja. I gips och på kryckor. Skadade tas om hand av några av Sveriges bästa idrottsläkare. En av dem är Leif Svärd. För Munka Ljungby i Skåne går spelet på kryckor. 0-13. Men vad gör man mot väldrillade thailändare? Trots att Oskar Olsson i målet är sitt lags kanske bästa spelare. För Dröback hjälper varken Harald Skoglund, den norska flaggan eller hejaklack i form av stöttande föräldrar. Det går, ärligt talat, ganska illa för Dröback. Och det är lite av idyll kring föreställningen. Harald sitter lugnt på sin stol och talar med den han skriker. Det är inte resultatet som intresserar honom. En bra halvlek uppväger lätt en resultatmässig förlust med några mål. Dröback får inte många chanser. Och närmare än så här kommer man inte. Det blir respass ur turneringen ganska så omgående. Efter två förluster och en oavgjord. Men ingen tycks vara direkt nedslagen. Faktum är att Dröback lämnar planen som glada vinnare. Augusto och hans kamrater i Pekuninos värmer samtidigt upp för en ödesmatch. Tränaren Gaucho är bekymrad. För efter en överraskande förlust måste man nu vinna för att nå slutspelet. Bekymrad är också tolken Louise, lagets ständige följeslagare. Man möter tyska Neumünster och som kapten och lagets stjärna är det meningen att Augusto ska visa vägen. Och det gör han också. ...1-0 och hoppet är tänt. Tysk frispark. Och kvitteringen kommer som en kalldusch. Gaucho är förtvivlad. Men det här är Augustos match. Trots mycket hård uppvaktning. Det är sånt här man förmodligen bara kan lära sig i Brasilien. Pekuninos är i slutspel. I slutspel är också Voluntas efter två inledande vinster. Nu möter man Backlura från Hässelby. Och inte ens Roberto Clerici ser någon större anledning att hetsa upp sig. Stefano dominerar mittfältet, trots sin ringa längd och trots att han är två år yngre än de övriga. Håll igen nu, Fredrik! Håll igen!
Det går inte att hålla i honom. Stefan Itagliani, lagets målkung, gör ett av Voluntas 11 mål. Inte mycket att göra åt. Det är uppvisning till alla fotbollsälskares oförställda glädje. Och Sven-Rune Lindqvist, som dömt fotboll i 38 år, säger att Voluntas är det bästa pojklag han någonsin har sett. Hur föder man över 18 000 hungriga fotbollsspelare? Kan man få kineser att älska svensk falukorv? Bolivianer att äta kassl? Det gäller att hitta mat som passar alla. 260 000 måltider och 83 000 liter mjölk. Katrin och hennes lagkamrater föredrar visserligen maten hemma i Norge. Men fördelen är att här slipper man åtminstone disken. Medan andra lag kanske åker på ett extra träningspass efter en förlust tar Harald Skoglund istället med sig sina flickor på stan. Och på stan hittar man Skandinaviens största nöjesfält, Liseberg. Och på Liseberg hittar man till exempel andra Gothia Cup-spelare. Och går man inte på Liseberg kan man flanera på Avenyn. Under den här veckan i juli sätter Gothia Cup sin prägel och färg på hela Göteborg. På ledarträffen bjuds det på dryck och mat och rikliga tillfällen att träffa tränarkollegor från Asien, Afrika, Syd- och Nordamerika. Spelsystem och träningsmetoder diskuteras, för- och nackdelar. Och så bjuds det på svensk sommaridyll vid havet. Men bara om jag vet att du väntar. Och Harald passar på att göra reklam för Norge och norsk olja. Under tiden går Katrin och Dröback på Gothias jättedisco. Ett dansgolv med tusentals ungdomar från hela världen. 38 olika språk kan lätt förbistra förståelsen. Men dans, det förstår alla. Brasilianska Augusto firar sin slutspelsplats på dansgolvet. Och i vimlet hittar han norska Katrin. Två dagar senare är festen förbi för Augusto. Pequeninos är i kvartsfinal mot Vinedo, ett annat brasilianskt lag. Det är straffsparksavgörande. Och hjälten från i förrgår blir dagens syndabock. Augusto missar den avgörande straffen och han må bli landslagsman och världsmästare. Den här straffmissen glömmer han aldrig. Också Voluntas har problem. Stora problem. De möter i semifinal engelska Bob Higgins Soccer Academy som dessutom har norskt stöd. Roberto Clerici är nervös och missnöjd.
1-1 efter fulltid och förlängning. Det blev återigen straffsparkar. Och nu vill knappast ens Klerici titta längre. Stefano och domaren är inte helt överens. Nervositeten håller tillbaka Stefanos glädje. Den engelska målvakten kan däremot inte hålla tillbaka sina tårar. Det blir Voluntas målvakt som fäller avgörandet. Voluntas är i final. Visserligen försvann Augusto och hans lag i en kvartsfinal. Men Pecorinos yngre lag är i final och nu värmer man upp sin sambaklack inför den matchen. Andra lag packar för att resa hem. Och Gaucho är trots allt nöjd med en finalplats. Svenska Västra Frölunda. Brassarna dominerar stort hela matchen. Välförtjänt 1-0 som blir 2-0 och pokalen kan höjas mot 7. En seger för hela truppen. Och Augusto leder igen. I den yngsta pojkklassen, sjumannalag för tioåringar, möts Askim Sverige och Tel Aviv Israel i en av turneringens allra bästa matcher. Och den är bara några sekunder gammal när Askims Patrik Bernvid får bollen. Israelisk ilska och Patrik gör ett segerrusigt gatlopp mellan lagkompisarna. Men bara sekunder senare så är rollerna ombytta. Det blir emellertid Askims match och mål gör man som tagna ur instruktionsboken. Och med en gest lånad från det stora mästerskapet. Askim vinner till slut med 4-3 och frågan är vem som är gladast, föräldrar, ledare eller knattar. Men delad glädje blir verkligen dubbel glädje. Västerås BK30 mot Lindome i en av flickfinalerna. Och också här gör man mål enligt instruktionsboken. 1-0 till Västerås, som blir till 3-0, som blir till gränslös glädje på segerpodiet. Och Katrin gläds med segrarna. Voluntas och East Boys från Skottland ställer upp inför finalmatchen. Stefano är mycket nervös. 20 000 på läktarna. 20 000 som har kommit för att titta på en pojkfotbollsmatch. Så är matchen igång. Stefano får bollen. Spelar vägg. Och spelar fram Stefan Itagliani som iskallt rullar in 1-0. Italiensk segeryra. Men kanske... kanske tar man ut segern i förskott. Det är mycket tid kvar och East Boys är en mycket bra motståndare.
Och skottar, de brukar aldrig ge sig. Och det gäller även skottar i 13-årsåldern. De utnyttjar varje litet misstag. Och det är 1-1. Roberto Clerici är inte alls nöjd. Skotsk straff, även om Stefano inte vill tro varken sina ögon eller domaren. Hur säkert som helst. 2-1 till skottarna. Och nu börjar tiden rinna iväg för Voluntas. Särskilt då den skotske målvakten växer till ett lejon i buren. Även om han gott kunde tänka sig lite mer hjälp från uteförsvaret. För Clerici finns inte längre någon hjälp att få. Den klassiska bilden av vinnare och förlorare. Stefano håller masken, medan andra låter tårarna komma. Men att bli goda förlorare är också det något man tidigt lär sig i Voluntas. Och så till årets höjdpunkt, bolivianska Tawichi, som spelat 800 matcher och bara förlorat 3. Och nu möter jugoslaviska Hajduk Split. Det är 1-1 efter full tid. Och mot slutet av förlängningen är det Hajduk som attackerar. Och det är länge ett vinnarmål. Och pokalen är så gott som redan hemma i Jugoslavien. Det är bara sekunder kvar av förlängningen. När Tawichi har gudarna på sin sida. Det blir straffsparkar. Och alla 22 spelarna vet att någonstans ibland dem finns en förlorare. Tawichi har missat en straff och Hajduk kan gå ifrån. En förlorare och en vinnare. Det är lika igen. Nu är det Tawichis tur att ta ledningen, utan minsta tvekan. Och så oerhört nära en ny straffräddning. Och den här gången är han en förlorare. Åtminstone i sina egna ögon. Ständigt ombytta roller. Nu är det den jugoslaviska målvakten som har chansen att bli hjälte. Och han tar den. Nu har jugoslaverna avgörandet i egna händer. En straff kvar. Och den är Hajduk Splits. En handskakning, möjligen en psykning. Ett korstecken. En skoningslös straff. Segergesten. Och så är han korad. Matchhjälte. Tawichi, regerande Gothia Cup-mästarna, är detroniserade. Länge lever de nya mästarna, åtminstone fram till nästa års Gothia Cup. I år var Christian Gruer för ung för Gothia, men nästa år ska han vara med. Och kanske, kanske får han göra segergesten. Citizens of the world.
I rapport om en kvart speglar vi lokförarnas olagliga strejk över hela landet. Det har inte varit direkt kaos, men väl snudd på det, och det fortsätter också imorgon. Och så har vi frågat svenska folket, vill ni ha 90 km i fortsättningen på vägarna? Och svaret har faktiskt blivit ett rungande nej. I rapport alltså, här först de regionala nyheterna.